Hur kommer jag åt Office 365? Du kan nå Office 365 på flera olika sätt, bland annat genom att logga in med en webbläsare. Du använder då adressen portal.office.com. Första gången du loggar in kan du behöva skriva in din e-postadress och ange ditt starka lösenord. Det starka lösenordet är det du använder om du loggar in på en dator utan ditt kommun-ID-kort. När du har loggat in en gång med din e-postadress på din arbetsdator kommer Office 365 att komma ihåg det. Om du loggar in på en dator som inte är ansluten till kommunens nätverk Skenet kommer du att behöva genomföra en tvåfaktorsinloggning. Det innebär att du kommer få ett meddelande till den mobiltelefon du angivit. Mer information om hur du ställer in tvåfaktorsinloggning hittar du på Helpdesk sida på insidan. Du kan även använda Office 365 via installerade program på datorn. Det innebär att du precis som tidigare kan jobba med Word, Excel, PowerPoint och Outlook utan att logga in via internet. Du kommer åt samma information som finns sparad i OneDrive och Teams som du gör när du loggar in online. Fördelen med att jobba i online-versionerna av programmen är att du kommer åt dem från vilken enhet som helst så länge du har internet och en webbläsare. Fördelen med de installerade versionerna av programmen är att du har fler funktioner än i online-versionerna. Om du vill ha mer och utförligare information om Office 365 hittar du det på webbsidan skellefteå.se/digitalarbetsplats. Där finns bland annat en uppstartsguide för dig som är ny användare av Office 365 i Skellefteå kommun.